folk uppskattar när jag tar in folk som är kontroversiella, för liksom många vill bara cancella folk. Tja och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag med mig i köket har jag Real Lokal. Läget? Tack så mycket min bror, det är bra alltså, det är lugnt. Kul att ha dig här. Tack så mycket. Det har varit mycket ljud, mycket hype kring dig på sistone, så jag tänkte vi måste bjuda in han. Vi måste laga lite mat, vi måste snacka och hänga. Absolut. Är du hungrig? Ja, jag är faktiskt hungrig, jag äter frukost. Då kör vi. Let's go. Okej, vi ska göra en chipotle röra med kyckling. Den är lite spicy, jag hoppas du gillar stark mat. Ja, jag gillar stark mat. Nice. Så vi har fuskat lite idag. Jag har faktiskt köpt kyckling som redan är färdigstrimlad. Men annars så ska man liksom skära den i små strimlar och så vidare. Mm-hmm. Men jag kommer börja med att steka denna. Medan jag gör det så kan du hacka tomaterna och avokadon. Absolut, absolut. Så kommer det här bli nice. Du har inte ätit sen... Du har inte ätit något idag? Nej, ingenting överhuvudtaget. Brukar du inte käka frukost där då? Alltså ibland, men du vet jag har kört ibland på sån här, kallas det intermittent fasting. Periodisk fasta, ja. Ja, okay. Men nu har jag tappat det helt med YouTube-grejer. Jag har tappat träningen, jag har tappat allting. Men... Eller så har det varit mycket jobb eller? Ja, hela tiden. Jag sover knappt alltså. Det är... Allvar? Ja. Det är det. Varför då? Är det för jobb eller är det för att du har liksom varit så stressad och igång? Alltså... Både och kanske. Både och kanske, men det är mycket jobb alltså. Det är mycket jobb faktiskt. Mm. Jag har knappt, vissa dagar jag har knappt kunnat sova. Jag måste klippa hela grejer. För du klipper det själv eller? Jag klipper allting själv. Filmar alltså, lägger ut pengar för allting själv. Jag har min kameraman David Mikic som är väldigt duktig. Han har filmat videos till One Cars och Einar och sånt där. Okej. Så han är duktig. Shout out till David. Shoutout till David. För innan vi går in på det med YouTube, Visst, du började ju med musik först och främst, eller hur? Yes. Det var så du kom, och jag för mig att jag såg dig i något program som, eller? Nästa nivå. Exakt, så hette det. Var det där du kände typ att det var där du blev lite så här mer offentlig och folk fick reda på vem du var? Ja, typ lite granna. Och sen så efter det så började jag ju släppa musik själv också. Så det var ju någon gång därefter typ som det började blåa liksom. Okej. Men när var det här nästa nivå? Hur länge sedan var det? När var det alltså? Kameramannen, han var med här också på nästa nivå. Men jag tror att det var typ 5 år sedan, 6 år sedan kanske. Okej. Skrev du låtarna och sånt själv då? Ja, jag skrev låtarna själv. Sammy från Medina hjälpte till med refrängen. Och sen så var det ju en annan tjej där som heter Jeff, men hon blev kuttad från låten sen för hon kunde inte vara med av olika anledningar. Jaha, okej. Sen dess har du hållit på med musik, eller? Ja, sen dess har jag hållit på med musik hela tiden. Jag släppte ju Havet djupt därefter, som sålde platina, snart dubbelplatina. Det fick jävligt mycket streams och sånt, eller hur? Yes, idag har jag typ 16 miljoner tror jag. Eller vad. Shit, är det den mest streamade låten du har? Yes, det är den mest streamade jag har. Vad tror du just den fick sån hype? Jag tror att för att det var alltså, vi var 3 stycken på låten som alla liksom hade en buzz då för tillfället. Alltså som, jag vet inte, det var en låt som var bra i tiden tror jag. Alltså. Yeah. Och den var catchy. Ibland bara slår det liksom. Nu när du har siktat och fokat lite mer på YouTube, har det blivit mindre musik då? Du var tvungen att uppoffra det typ? På ett sätt, nu har jag inte släppt så mycket musik. Men min plan var ju att jag ska bygga upp den här kanalen för att kunna släppa musik och ha en nice plattform för att liksom släppa musik på. Ja, exakt. Du tänkte liksom så en lite marketing. Precis. Också. Och jag har massa låtar. Det kommer en ny låt nu snart som är väldigt bra med ett helt nytt sound och allting. Den kommer släppas nu inom typ någon månad eller någonting. Ja, för det har hänt mycket. Alltså sen nästa nivå och den tiden har svensk rap blivit något helt annat. Precis. Det var inte ens rätt tid där och då. Nej. Det är nej. Typ rätt tid nu. Exakt. Alltså det är en helt annan grej nu alltså. Och det är gangster rap som är stort nu liksom. Och jag gör inte gangster rap så därför tänker jag att jag behöver en plattform liksom. Det var så det var alltså. Jag vill ha en plattform. Inte för att mina låtar har gått dåligt efter det, alltså heller. Men jag tänker man behöver någonting för att... Om jag ska vara ärlig så såg jag Don V. Och hur han gjorde med musiken. Och att han var YouTuber och jag blev inspirerad lite där. Och jag var såhär, men shit det har funkat för honom. Han hamnade etta trending på sina grejer. Men han gjorde väl typ tvärtom. Han började väl med YouTube och sin musik. Exakt. Medan du började med musik och sen blev YouTube.
Precis. För att sen kanske gå tillbaka till musik. Ja, ja, exakt. Och nu vet jag inte, han håller mestadels på med musik nu tror jag. Men ja, Don V har också hjälpt mig i början av min YouTube-karriär och sådär. Så han är, shoutout till Don V, han är riktigt glad alltså. Så vad vi har gjort nu är att slängt ner kycklingen. Jag måste börja förklara lite mer för tittarna vad det är exakt. Jag började med att slänga ner kycklingen här. Sen har vi kryddat på med spiskummin, chili, peppar, salt och slängt ner en sked. Mm. En tesked med röd currypasta. Bara för att ge kycklingen den här spicy smaken. Och efter det, medan samtidigt som lokal håller på och hackar tomaterna, avokadon, så har jag lite svarta bönor i mikron som kommer vara ungefär 1,5-2 minuter. Sen när de är färdiga, vi kommer behöva smälla snart, exakt. Så slänger vi ner dem här i pannan också. I slutet av det så kommer man slänga ner lite ost som ska smälta med det. Och det blir en sån här krämig chipotle. Nice. Men vem kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Alltså så här, vilken svensk rappare var det som gav dig mest inspiration när du började? Alltså jag har mer kanske lyssnat på rappare från USA och sådär. Vissa från Sverige har jag tagit inspiration av. Jag gillar Abidaz, jag gillar... Just det, Abidaz! Ja, Abidaz är tur. Kartellen. Men jag vet inte, mer USA faktiskt alltså. Men har du tänkt någon gång på att du skulle göra musik på engelska då? Jag började faktiskt göra musik på engelska från början. Det var så jag började. Men sen så märkte jag att det gick inte så bra. Folk är ju såhär, varför ska man lyssna på någon som rappar på engelska från Sverige? När du har massa som rappar på engelska från ja, då måste den personen vara riktigt bra precis, som den nivån. Brukar du laga mat själv hemma? Ja, jag har lite, alltså såhär, jag försöker hålla träningen igång också. Så jag försöker äta nyttigt och jag brukar göra lite så här, liknande variant av den här grejen. Fast, ja. Typ lite såhär röror och sånt. Ja, lite kyckling, jag vet inte vad det kallas än, såhär kycklingtacos. Typ. Ja, ja, ja. Det är enkelt att göra också. Ja, det är såhär, det är gott och det är snabbt. Och... Precis, precis. Okej, då var vi färdiga. Riktigt nice. Shit, jag vill bara äta upp den här. 10-15 minuter att göra. Vi käkar med. Ja. Yeah. Okej, Dunder, du får smaka först. Okej. Jag ska ta en stabil tugga alltså. Du kanske blir den där första gästen som säger, nja, så är det inte. Nej, ska jag driva. Det var skitgott alltså. Fan vad nice. Shit, vad gott det var alltså. Oj. Det är ju lite starkare, men inte för. Inte för farligt, eller nej, eller? Det här är jättenice. Alltså, det man bara ser att du går och svettas. Är det nu du bryter fastan med det här? Ja, men min fastning har gått sådär. Alltså. Det är så. Du sa att du har jobbat väldigt mycket på sistone. Ja. Väldigt mycket med YouTube. Och på tal om din kanal, hur länge har du haft den? 1,5 år eller någonting, tror jag. Men i början var jag inte så aktiv alltså. Och jag hade inte hittat mitt koncept. Men nu har jag mer hittat mitt koncept liksom med intervjuer typ och sådär. Och som sagt, det kommer musik också med. Vad la du ut först? Eller vad var din tanke först när du skapade YouTube? Hade du någon sån här bild i huvudet typ att jag vill att min kanal ska vara livsstil eller musik eller detta? Faktiskt inte. Vill du bara testa dig fram? Jag ville bara göra, alltså så här, jag tänker fan, jag laddar bara upp nu. Jag håller mig consistent liksom, laddar upp. Och så här, jag kollade på folk och jag var så här, mannen, det finns folk som inte ens är duktiga på YouTube. Som har väldigt mycket prenumeranter. Och det är bara för att de har hållit på länge och laddat upp consistently. Så då jag tänkte bara, om jag gör samma sak, jag kommer få subscribers. Och det har ändå gått bra, alltså nu det är 1-2 trending på senaste videosarna, alltså samtidigt. Ja, de senaste videosarna, eller de senaste månaderna kanske, eller? Ja, alla har varit på trending senaste månaderna. Som du har lagt ut har det varit väldigt så här. Mm. Och vad det märkte du att det var direkt när du typ ändrade och började göra lite mer intervjuer och sånt? Ja, alltså... När var det första gången du la ut ett klipp och du märkte typ att shit, det här klippet gick bättre än något annat jag tidigare lagt ut?
ut? Det var nog när jag gjorde en intervju med Alexander Bard första gången. Och jag tror faktiskt att det var den första intervjun jag såg med dig. Ja. Jag svär. Och då hade du hade inte så mycket subs, men du hade vett mycket views på den. Mm, och då tänkte jag direkt i mitt huvud, alltid när det är så, när en kanal har lite subs men får fett mycket views, då vet man att den kommer säkert klättra. Precis, det är det alltså. Så jag har hållit mig till intervjuer och alltså senaste videon fick fan 200 000 views första dagen. Jävlar. Det där är sjukt, jag har aldrig fått det där förut. 200 000 views första dagen. Det är... Men när du, den intervjun med Alexander Bard som du gjorde, den gjorde du precis efter han hade sagt det där som var kontroversiellt om BLM och han fick mycket kritik. Var du nöjd att boka han då? Var du så här, tänkte du, shit, folk kommer rosta mig efter det här? Alltså det var ju många som skrev till mig och sa, gör inte den här intervjun, för han är rasist och whatever. Men jag tänker så här, jag tror på yttrandefriheten och jag tycker att så här, låt han förklara sig och låt han säga sin grej. Och sen vad ni tycker om honom efter det, då tycker jag åtminstone det, okej, låt folk få höra vad han säger. Och sen om du har samma åsikt om honom efteråt, det är upp till dig. Jag tycker inte om det här när man cancelar folk eller du vet, så här, stänger ner, låter inte dem prata överhuvudtaget. Jag tycker det är fel alltså. Och sen håller jag inte med allt han säger heller. Men man ska kunna få låta folk prata och säga vad de tycker utan att man måste hålla med. Mm. Bara för att du har han på din kanal betyder inte det att du håller med. Precis. Eller? Exakt, det är så jag tänker också. Och det är lite så jag tänker med den här Olof K-grejen också som har hänt nu. För det är många som försöker säga att liksom, det finns vissa andra YouTubers som försöker måla upp mig som att jag är på hans liksom sida. Jag är team Olof. Och när han säger kvinnoförnedrande grejer så står jag bakom de grejerna. Ah, okay. Men jag är tydlig med hela tiden att jag står inte för vad han säger. På samma sätt som när jag intervjuade Alexander Bard. Om han säger en ordet, det är inte som att jag går omkring och säger en ordet. Bara för att han gör det liksom. Nej. Det är precis som innan YouTube fanns. Så fanns det program som, jag vet inte, säg Dr. Phil till exempel. Exakt. Dr. Phil har någon gäst som är väldigt kontroversiell. Mm-hmm. Eller någon annan talkshow för den delen. Mm. Det betyder ju inte att de sympatiserar med den. Jag har ju för fan sett program när så här Oprah sitter och bjuder in typ så här KKK-members. Och det är inte som att hon sympatiserar med det såklart. Exakt. Men folk tar, jag tror att folk tar, de blandar ihop det och tänker att aha, men det är en tv-kanal. Hon är bara en programledare. Det här är din kanal. Precis. Det är du personligen. Ja. Men det är det man måste dra det strecket att... Journalister har intervjuat ISIS-soldater, de har intervjuat massmördare, de har intervjuat pedofiler, alltså våldtäktsmän hit och dit, förstår du? Mm. Och då är det helt okej att de gör det, de får ingen kritik överhuvudtaget. Men när jag gör det på min YouTube-kanal, då är jag ett monster helt plötsligt för att jag har en människa där som säger fula ord liksom och kallar tjejer konstiga saker. Jag står ju inte bakom vad han säger. Det är många också har argument för det är att de säger så här, nej, fattar att du inte står bakom den, men varför ger du en sån person en plattform? Ja. Och det jag kan säga där är så här att på samma sätt som jag gav Alexander Bard en plattform, jag tror inte på den här grejen att man ska tysta ner folk. För ärligt talat, det är så här, de här människorna finns där ute. Folk som har de här åsikterna. Speciellt alltså där jag kommer ifrån, man kan inte bara gömma sig för saker. Om det finns en person liksom som är såhär, den här personen vill dig illa eller den här personen är farlig. Du kan inte bara, men nej, vi stänger bort honom från allting. Det där är en väldigt egentligen bortskämd attityd av att se på saker. De här människorna kommer inte försvinna bara för att det finns människor som tycker som Olof där ute. Och jag tycker att det är bättre att låta allmänheten se vad han har att säga. Och sen, jag tror inte att någon normal människa som ser honom säga de här sakerna sitter och tänker, men det där är bra. Om man tystar ner det och om man låter vissa människor ha makten att tysta ner vissa saker. Mm. Då är det så här, okej, men när de inte gillar någonting annat som du gillar sen. Då har de rätten att tysta ner det också. Yeah. Så jag tycker det är bättre att bara låta folk prata och sen så får man bara bedöma vad som händer. Alltså det... Ja, det kan bli farligt om man liksom börjar bestämma vem som får ordet och vem som inte får det. Vem som får friheten att prata och vem som måste tystas. För då börjar du liksom så här diktera. Yeah. Och det är det som kan bli lite farligt. Det här med debatt, har det funnits tidigare på YouTube? För jag har ju sett dig göra det nu. Men jag har inte sett någon annan... Alltså, jag har ju sett folk bjuda in gäster och låta dem prata. Men jag har inte sett folk bjuda in gäster
och bjuda in deras, vad ska man säga, deras debattörer, den som de har någonting emot, och så låta dem snacka. Jag tror det är typ SVT kanske, alltså, men... Ja, men inte på YouTube. Nej, som, nej, jag tror inte det. Och grejen är, om jag ska vara ärlig, så tycker jag att mina debatter är bättre än SVTs debatter, för att de får faktiskt säga vad de vill säga, inte bli avbrutna hela tiden och inte liksom ha en viss tid. Alltså jag menar, jag lägger upp 1,5 timmes långa klipp där de får tjafsa med varandra. Eller inte tjafsa heller, det blir ju sansade debatter. Min debatt med Jan Emanuel och Alexander Bard till exempel, det var inte ens en hetsig debatt, men folk uppskattade den väldigt mycket för att de fick säga sina fria åsikter liksom. Det är därför jag vill ta in folk från alla hörn. Alltså jag kan inte sitta och censurera folk. För jag har sagt från början att min plattform är en öppen plattform där folk får säga vad som helst. När jag hämtar kinesen och jag hämtar Luai Ahmed som är SD-are, liksom, flykting från Yemen. Han har sina åsikter som många anser är kontroversiella eller whatever. Mm. Men där finns det också folk som 100% skulle säga att du borde inte låta han säga hans åsikter. Mm. Samma sak med Alexander Bard. Men lyssna, det här är min plattform. Jag lägger upp vad jag vill på den plattformen. Folk ska inte säga åt mig vad jag vill göra. Alltså, vi har freedom of speech, eller vi har yttrandefrihet. Alltså. Mm. Och jag vet inte. Folk säger mycket värre saker på YouTube. Mm. Mycket värre saker. Det är en intervju, förstår du? Folk uppskattar när jag tar in folk som är kontroversiella. För liksom många vill bara cancella folk. Och jag hade velat kanske sätta, alltså det där hade varit en sjuk idé och jag tror inte Jimmy hade någonsin ställt upp på det. Men tänk att sätta Jimmy Åkesson i en debatt med kinesen till exempel. Han har sina politiska åsikter som han vill få fram liksom. Mm. Debatten med Luai Ahmed gick hur bra som helst. Det var inte som att de började slå varandra eller alltså. Nej. Utan de höll en sansad konversation och de respekterade varandra. Och i slutet så sa kinesen, du är väldigt modig som kommer att göra den här grejen. Och de skakade hand och de var cool med varandra. Så det är det klimatet jag vill stå för. Exakt. Och de kan ändå gå ut därifrån och fortsätta tycka som de gjorde. Eller kanske till och med få en annan bild av saken. Den andras perspektiv. Mm. För någonting som hade behövts lite mer av i just Sverige. Mm. Det är just det här med att prata lite mer. Våga prata. Ja. Det är, alltså, i många andra jag upplever, i många andra länder där jag liksom tidigare bott eller besökt. Mm. Så vågar man vågar tycka lite mer. Uh-huh. Folk tycker lite mer. Här är det lite mer så här, man tycker men inte säger det högt. Man säger det bakom stängda dörrar. Och ibland kan jag tycka att det är nästan värre. Det är värre. 100%. Alltså det skadar hela klimatet. Alltså, låt oss bara prata om saker. Alltså det är det här som är problemet. Det är därför vi har massa splittringar i samhället just nu. Och folk vågar inte prata om problemet. Det funkar inte så. Alltså, jag vet inte, det... Varför tror du att du har blivit så inne och stort nu med sån här cancel culture och att alla börjar liksom så här, så fort någon gör fel fryser ut det. Så var det ju inte förr liksom. Nej, jag tror att folk gillar att dreva mot folk och det är alltså speciellt, det är dåligt. Alltså, jag tycker aldrig att det är bra. Jag tyckte inte det var bra mot Vlad heller. Alltså, även fast jag kanske har mina åsikter om Vlad och jag inte tycker om honom som person på andra sätt, så tycker jag inte att man ska attackera en människa liksom för att han gör ett misstag. Okej, att kritisera till en viss grad, men sen när det börjar gå över gränsen till att det blir mobbning, då är det inte okej längre. Alltså, för någonstans är det ju ändå alltså, en grej som gör oss människor, det är ju våra misstag. Ja. Det är som när du kollar på ett litet barn när det ska lära sig gå. Det måste trilla några gånger innan det börjar gå. Det vill säga, det måste göra några fel, några misstag innan det lär sig. Exakt. Och vi ändras aldrig egentligen från det. Någonstans så är det livet handlar om. Liksom, att man ska liksom göra de här misstagen. Och för varje misstag så lär man sig bli bättre och bättre. Och jag tror att man måste skilja på personen och handlingen. Ja. Bara för att säga att du gör något fel. Ja. Det du gjorde var fel. Men bara på grund av det så är inte du en dålig människa. Nej. Men det du gjorde där var dåligt. Och det är det som jag tror folk har fått lite så här på bakfoten. Mm. Och det är det jag inte gillar. Det är så här blodtörstigt att folk ska gå efter folks samarbeten. Och folk ska försöka göra så att folk aldrig tjänar pengar igen. Och sånt här. Mannen, alltså, jag vet inte. Det är bara konstigt tycker jag. Alltså, ärligt talat. Sen kan man ju tycka vad man vill om att en person gör en viss sak. Det håller jag med om. Men det är bara överdrivet. Alltså. Jag vet inte vad det är. Det är tiden vi lever i nu. Det är hatiskt alltså. Har du planer på något annat spår i framtiden? Jag har planer på massa olika grejer. Jag vill köra på samma spår också. Och jag måste fokusera på en sak också. Att det är så här, under hela den här grejen, folk tror att jag har fått hat. Men det är kanske 2% som skriver negativt till mig. Får du mycket kärlek?
Det är bara kärlek. Mm. Jag har ju massa saker nu. Jag har en intervju, alltså jag hade den här debatten med kinesen Luai. Jag har en intervju med Sebastian Staxe. Jag har en intervju med Mange Makers som är på gång. Jag har massa saker som jag vill släppa ut. Jag vill fokusera på att göra mina grejer och vara professionell. Jag vill inte göra drama, förstår du? Min kanal är inte uppbyggd på drama. Om du kollar igenom min kanals historik, den är inte uppbyggd på drama. Okej, okay, vi kör 5 snabba och 5 fyll i meningen. Okay. För de senaste 2 videosen jag spelade in så glömde jag att göra det. Och då skrev folk i kommentarsfältet, vad fan är 5 snabba? Mm. Så det har alltid blivit en sån avslut. Okej, okay, hamburgare eller pizza? Pizza. Hamburgare, jag vet inte, båda är dumma. Det är mina två favoriter alltså. Är det så? Mm. Du har ju jobbat tidigare med burgers, ja. Så då borde du vara expert på den biten. Men kanske man tröttnar? Ja, jag vet inte, jag älskar dem båda, det är jättesvårt. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Flyga kanske. Hade du velat gå fram i tiden eller bak? Fram. Ja. Yeah. Vad fan ska du göra bak? Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket hade du valt? Lejon kanske. Om du hade kunnat resa vart som helst i världen just nu, vad hade du åkt? Spanien kanske. Mm. Okej, okay. Avsluta meningen. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Sig. Och sen Red Bull. jag hatar när folk... Ja, jag vet inte, försöker måla upp mig som en dålig person och hänga ut mig på nätet. Det jag söker hos en partner är... Lojalitet, stabilitet och ja. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst så hade jag jobbat med... Rappare, youtuber kanske. Ja, typ det du gör. Om jag fick äta middag med vem som helst, levande eller död, så hade jag ätit middag med... Dig, nej, skoja. Jag vet inte. Det är en svår fråga, alltså. Det är en svår fråga. Svårt. Tupac, kanske. Mm, den hade varit fet, faktiskt. Jag trodde jag haft någon som har svarat Tupac. Det hade varit riktigt grym. Mm. Jag hoppas du diggar maten. Tack så mycket. Tack så fan för att du kom hit idag. Och för alla som tittar, vi länkar till din YouTube-kanal här nedanför. Yes. Och tack för alla som kollade. Vill ni ta tag i er träning, ta den till nästa nivå. Klicka på trainingsmile.com här nedanför så gör vi det. Till nästa gång. Ta hand om varandra. Ha det bäst. Ciao! Ciao!